skulle verkligen kunna rekommendera helhjärtat en kollega att göra det här. Jag tycker att jag har lärt mig väldigt mycket. Jag tycker själv att jag har blivit lite tuffare kanske, ifrågasätter mer. I och med utbytet så fick jag ju ett litet försprång faktiskt, eftersom vissa saker som de gjorde i Finland har kommit på senare tid till oss. Det bästa med nordiskt tjänstemannautbyte är att skapa kontakter, att lära känna andra regeringars arbetssätt. Jag tyckte att utbytestjänstgöring i Sverige var en av mina bästa erfarenheter någonsin. Och också det var värdefull till hela familjen och vi trivdes väldigt bra under utbytesperioden. Jag tycker att jag har fått mycket inspiration och ny kunskap här i utbytet, och det är något som inte hade gått att få riktigt på något annat sätt heller. Det här var inget som gick att läsa sig till eller går att studera i någon bok eller på någon webbplats, utan det är just de här mötena. Informella möten med folk, det är då man lär sig. Man blir lätt hemmablind om man jobbar på samma sätt som man alltid har gjort. Ser du en annan myndighet och då i ett annat land så får du en helt annan syn på vad du gör. Parasta virkamiesvaiheessa on minun mielestä se, että työntekijä pystyy näkemään uusia asioita ja tavallaan uusia näkökulmia siihen omaan arkipäiväiseen työhönsä. Sitä kautta kehittää sitä omaa työtänsä.